Så. Nu är vi i sukkulentrummet. Det är liksom sista rummet innan man inte kommer vidare. På höger sidan finns det ganska många sukkulenter som kommer från Afrika. Jättefina sukkulenter. Levande stenar, till exempel i tops här. Man ser liksom inte vad som är sten och vad som är växt, men här syns det några blommor. Supersöta, fast de ser lite torra ut också. Ja, ärtor på en träd, det är en växt som några av er kanske har hemma. Sen olika växter som ser som kaktus ut, fast de är inga kaktusar. Sen finns det en welwitschia som växer där i mitten där. Och sen finns det bara två blad som fortsätter att växa. Så det här är den äldsta delen, spetsen här som är väldigt torr. Ja. Sen å andra sidan finns det olika växter från Sydamerika. Så de bestämde sig för att dela upp rummet i två delar. Olika sorters bräken, finns en agave, också några sukkulenter och kaktusar. Så här har vi svärmors kudde som tillhör familjen Cactaceae. Så det är äkta kaktusar. Jättefint. En euforbia också. Ja. Kalanchoe är också ganska vanligt att ha hemma. Då tänkte jag gå tillbaka till orkidérummet. Det låter väldigt mycket. Vet ni vad det är som låter? Jag kan tipsa att det är pestkontroll som låter. Ja, så här finns det olika orkidéer. Kan visa några pipparaser till. Här är det också en pipparase med blomställningen. Så. Peperomia. Här finns det en peperomia till. Väldigt, väldigt fina. Det var fågelpollinerade blomman. Gesneriase. Finns det den där begonian som vi hade med i kursen också? Kan ni repetera lite grann vad som är de olika bladen här i blomman? Just det, och som sagt, här finns det alla möjliga orkidéer. Det är inte supermånga som blommar just nu, men några i alla fall. Jättesöta små orkidéer. Sen sådana som inte är särskilt färgglada, då kan man fundera lite grann vem det är som pollinerar. Och det här har jag pratat om i alla fall i lappen. Så det är en Greacum sesquipedale, Madagaskans stjärna. Och det är blomman, eller ja, orkidén, som har en sån jättestor vit blomma som Darwin hittade. Och han sa att om det finns en blomma som ser så här ut med en sån jätte, ja, vad heter det, spån, då måste det finnas en pollinatör som har en snabel som är lång nog för att kunna liksom ta ut nektarn. Så då får ni kolla upp Madagaskans stjärna och blomman. Och den där nattfjärilen som sen upphittades några år senare, efter Darwin hade redan dött. Ja, och hur den ser ut, det är väldigt, väldigt coolt. Det är ett bra exempel för koevolution. Just det, här finns det olika sorters orkidéer fortfarande. Och sen också där, de som hänger. De är ju ganska ofta epifyter, så de växer, epi är på, fyt är växt.
Så de växer ganska ofta på någonting. Där är en jätteorkidé. Väldigt, väldigt fina. Så. Men nu kan vi kanske tillbaka till regnskogen. Så. Jättefina umbunkar. Det är definitivt lite varmare här. Här kan man kika lite på blomställningen. Det har vi inte haft med i labben. Ja. Men det är inte en ax som skulle stå upp, utan det är något som hänger ner. Då kan man fundera lite grann vilken blomställning det är. Och sen, jag kommer komma tillbaka hit för att leta efter gametofyter och sporofyter. Det här är en sporofyt och den växer ut ur en gametofyt när det gäller umbunkar. Så här kommer jag plocka lite material till ormbunkslappen och också till mosslappen. Det som man kan liksom tänka lite på och titta lite på också är att de växterna, ja det är väldigt svårt att se, men de som växer längst ner i regnskogen, de har ganska ofta såna mörka underskidor. Då är frågan varför. Ja, det är en jättefin ombunke, kolla. Se om de har... Där finns det sår i här under bladet. Det är också något som ni kommer titta på under kursens gång. Ja, olika rankande växter, olika träd som så väldigt högt upp. Det är ganska kul att titta uppåt ibland. Jag har några ombunkar till. Det är en kalla som vi har tittat på. Här finns det en blomma som utvecklas. Sen finns det några blommor till som har såna lila underskidor. Den här kanske också, nej den är vit. Ja. Men olika sorters. Där finns det en selaginella som kryper inte lika mycket utan som står. Så. Det är också en blomma. Blomställning. Och här finns det ännu flera epifyter, så bromeliaser till exempel, ananas, de är också epifyter. Så. Där finns det en där, som jätteblomma, det är också fågelpollinerad, väldigt typiskt. Sen olika sorters mossor med sporofyter på. Ja, det var det. Jag fick avbryta videon lite grann eftersom det fanns någon som jobbade i rummet. Så jag ville inte störa. Ja, den här är också fin. Passion fruit, passionsblomman. Väldigt fint när de blommar, så jag hoppas att de kommer blomma när ni kommer hit. Och det får ni göra under öppettider. Ni som studenter behöver inte betala någon, utan det finns någon lista där. Där man kan skriva under att man har varit här bara. Ja. Men nu ska jag till labbet. Hej då!